Ja, vi får se. Här är de iväg och det är Mikael Ahlström som tar täten. Mikael Ahlström före Svenne Nilsson. Det är Mikael Ahlström, Svenne Nilsson. Och sen är det Skylberg. Oj, Skylberg rätt in i räcket. Skylberg in i räcket. Men han kommer ner. Jag tror det var där då. Ahlström får en knuff in i räcket. Ahlström in i räcket. Det innebär att Han skulle aldrig på Kölsen när han var först i egen ledning. Och jakten har börjat. Jakten har börjat. Skylberg som är på fjärde plats. Och här händer någonting med Svenne Nilssons bil. Han har flaggat ut första. Svenne Nilsson har flaggat ut första. Bengt Andersson är uppe i ledningen. Bengt Andersson börjar på en motvikt. Skylberg ligger bakom och avvaktar. Det kan vara klokt. Det kan vara klokt. Toivo Rotvik vill låta fortare och går upp på ytten och provar Bengt Andersson. Men då först är så. Skylberg är den som tjänar på det här. Skylberg går upp. Skylberg går upp. De leder nu och har Toivo Rotvik till. Han vill förverkar. Han kommer förbi Bengt Andersson. Tagit upp i akten igen nu på Skylberg. Och Ahlström har börjat få kontakt. Ahlström kommer. Ahlström börjar få kontakt. Men de åker fort de här grabbarna. Peter Skylberg alltså. Upp i ledningen. Fullpoängen är i ledningen. En av fullpoängen. Men nu kommer Rotvik. Rotvik, nej!